Lördagen den 6 juni så öppnade Lars Lerin sin stora konsthall på Sandgrund i Karlstad. Inför öppningen har Lerin hängt upp en hel del nya verk som han skapat under våren. Konsthallen Sandgrund Lars Lerin firar i år faktiskt 10-årsjubileum. Ja, tiden har gått. Men en hade ju inte väntat sig att det skulle bli ett sånt här 9 år precis med den här coronapandemin. Så att allting är ju liksom upp och ner och osäkert och hotfullt. Så det känns ju lite otrevligt. Det kan man berätta att du råkar ut för detta lite grann och det har gjort att du har målat lite mer också. Ja, jag var ju i Brasilien då och sen hann hem precis när det här bröt ut. Så sen har jag och resten av familjen blivit kvar i Brasilien. Så att jag har ju varit ensam nu då hela våren och kunnat haft mycket tid för mig själv och kunnat målat. Och så att på det sättet så har det blivit mycket gjort. Men det är ju roligare när det är hemma, det måste jag ju säga. Hur är sinnesstämningen när du målar nu då mot annars? Det är nog ungefär detsamma, vet du, för när jag sätter mig vid arbetsbordet så och sätter på en ljudbok så då är jag i den världen och då är jag liksom hemma ändå på något vis. Men det är ju sen resten av dagen då som jag får liksom hantera det där med hur det är nu och vara försiktig och sådär. Jag är ute och cyklar mycket och sådär och pratar med granntanterna över diket och sådär. Och det känns bra tycker jag. För vi sitter ju i samma situation i stort sett alla människor på jorden nu. Vad är det för något verk du har fått ihop här under våren då, under den här tiden? Ja, jag har jobbat med Lofoten. Där bodde jag ju då 12-13 år och flyttade hem till Värmland år 2000. Men jag har återvänt till det materialet nu och för att se, ta reda på hur jag kan hantera det nu. Så det blir ju lite annorlunda. Du jobbar vidare på någonting som du har börjat på? Eller? Ja, det är ju nya bilder. Då, men jag utgår ju från samma motiv och sådär. Och hittar nya, förhoppningsvis nya infall på det. Så då ju... Alla vet ju, du har ju naturbåtar och djur och allting. Det hänger av på lusten vad det kommer ut. Ja, jag älskar ju det där landskapet, vet du, med de höga fjällen och det ishavet där och måsar och allt som händer kring kajer och fiskebruk. Det är någonting som jag inte kan släppa, utan jag återkommer till det undan för undan. Det med fiskebruk, det hörde du prata om förut här. Mm. Det är någonting speciellt. Ja, inuti är det ju liksom som, det känner ju nästan som om det skulle vara en kyrka, vet du, vita väggar och blankt golv och lite fiskblod och sådär. Men det är ju inte i kyrkan, men det är liksom någon sån sorts sakral stämning på något sätt. När det är efter, när dagen är slut. Men normalt sett när du målar, annars målar du varje dag eller är det andan faller på eller så? Nej, jag håller på varje dag. Det gör jag för att om inte den speciellt så har jag ju det. Det är ju mitt liv liksom. Och nu när det har varit så här, då har det varit mycket tid då? Mm. Ja, det är... Jag är ju tacksam för att jag har det här jobbet för att annars vet jag inte hur jag skulle hanterat vardagen. Så att jag kan ju alltid gå in i ateljén och hitta mig själv där. Så det är ju skönt. Ni är på väg att öppna här också. Det är ju som sagt speciella tider för alla. Mm. Ja, det är ju inte något extra synd om mig precis. Men vi får väl se om det finns intresse för att gå på utställning. Det är ju inte säkert, men nu finns ju möjligheten i alla fall. 50 personer åt gången. Thank you.
Under resten av året så är en av Göteborgs koloristerna, Åke Göransson, gästutställare i konsthallen. En konstnär som Lars Lerin har haft som förebild i unga år. Åke Göransson, han var ju en min stora idol där som tonåring och så, som jag bläddrade och läste i hans i biografierna om honom och så. Så att det känns ju väldigt speciellt för mig att få visa hans måleri här då. För det är ju det finaste liksom man kan visa faktiskt. Jag ser de där tavlorna, så känns det som det är sånt som satt på väggarna i min generation lite grann. Ja, det är ju målade på 20- och 30-talet, så att då var du tidigt ute. Ja, men det känns som... Jo, jag förstår. 60-70-talet, sådär. Ja. Sommaren här då, vad tänker du? Ja, vi vet ju inte hur det blir nu om det. Men, ja, ingen vet ju någonting och sådär, så att det är ju... Vi hoppas ju på att, först och främst, att den behåller hälsan då, för det är ju... Alltid det där otrevliga med att den inte vet med virus och så. Och få hem familjen kanske? Ja, det ska ju bli roligt. Jag ser fram emot det, vet du.